God morgon. Har du sovit gott? Är du pigg nu? Mm. Skönt. Det är hunden. Står du på hunden? Ja, voff, voff. Voff, voff. Voff, voff, voff. Har du sovit gott? Mm. Ska vi gå upp och äta frukost? Fast att klockan är jättelite. Ja. Ser inte ut som att du skulle somna om det. Nej. Ska du vinka hej då? Ba.